Ja, det blir superhiss. Oh, superhiss. Som så är det sista. Tänk jag på Tinder. Gör. På Tinder kan man köpa, jag är mycket på Tinder nu. Okay. Kan man köpa superlike om man verkligen är det så mycket på Tinder nu för tiden? Man kan köpa superlike. 12 kronor per like kostar, då kan man superlike någon. Vad betyder det? Får man bara en like då? Jag tänker att det är lite grann som, kommer ihåg när Poka kom på Facebook, man gör inte förlåt, det bara. Förlåt, jag bara säga en sak. Var inte det här my time to shine? Jo, förlåt. Ja. I alla fall, så har vi haft mamma Inga här. Och i fredag så skulle vi gå ut och äta, varpå vi, som efterföljde sen av en Miss Li-konsert. Ja, just det. Och jag föreslog ju då liksom något mysigt, en liten köttiga ställe, men mamma Inga föreslog ju skaldjursplatå. Ja, såklart. Ja, för jag har ju så fruktansvärt mycket pengar, så det var ju klart att mamma skulle få skaldjursplatå. Hon har ju, jag ska säga att hon har överskattat, men hon har verkligen förstått ditt kändisvärde. Hon har ju förstått att du är a man to be reckoned with. Hon har ju en vanställd form av... Ja, hon har en vanföreställning, kan man säga, om min kändisskap. Hon tittar ju också på alla vart vi än är, igenkänner och bara, ja, det är han. Ja, ni son. Ser rätt. Mm. Och då var vi på Stockholms Fisk, och så var... liksom så här, hon bad inte om skaldjursplatå, utan vi satt och tittade så här, och så tänkte jag så här, men gud, jag blev så sugen på skaldjursplatå. Ja, men vi tar skaldjursplatå. Och mamma bara, nej men gud, lyxplatå heter den också. Och sen hade vi ätit, och så satt vi liksom i fönstret, och då sitter man ganska exponerad, för det sitter ut mot Vasagatan, som är en av Stockholms mest trafikerade gator in terms of walking people. Ja, det är precis liksom. Vid centralstationen. Ja, egentligen. Så att det är liksom kreti und pleti som går där utanför. Och mamma bara, jag tycker det känns extra gott att äta skaldjursplatå när man får sitta så här och de får titta på en och bara, de, det är pöbel, ja, alltså, vanligt sådana, ja, kolla här, och så tog en hummerklubba, nja, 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 nja. Sen tryck upp mot rutan, kolla här, ja, det tog ström, jag vaskade. Och sen så ska jag knäcka då en sån här hummerklubb, man får en sån här knipsare, man ska liksom få ut grejen med hummerklubben, och det bara puss, trycker till. Fjong, flyger den där hummerklon iväg rakt på mamma. Det var liksom en sekund från att det hade blivit una sticky situation. Oj, att mamma satt med, ja, du vet. Ja, och så skrattade vi åt det, men gud, du vet. Men sen slog det att den där hummerklonen var liksom borta. Jag bara, ah, strunt samma, det är skaldjursplatå, man har ju så mycket, ja. Och så går vi på Miss Li, och så får vi komma in så här liksom backstage med Miss Li. Och det var ju väldigt stort för mamma. Och alltså, I motherfucking love Miss Li. Det behöver vi inte tömma ut liksom. Hon är ju helt fantastisk. Och det var, du vet. Så vi satt där och hängde i hennes loge. Och Miss Li har ju två små söta hundar som plötsligt blev väldigt så här kring mammas väska. De var liksom inte alls förtjusta i mammas väska. Och så kände jag såhär, nej men gud, mamma, det luktar om din väska. Hon bara, nej men gud, det luktar jättegilla. Men det kan ju vara att jag har tagit ut den. Och så öppnar mamma. Och så säger hon och sitter och blir, nej men här ligger en hummerklubb. Och så som att mamma liksom alltid går runt, ja, men in case you get hungry, ja, you never know, då är det bra att ha en liten hummerklubb. Nej, men man vet att det går bra när man hittar skaldjur i väskan. En halväten hummer. Mamma bara, nja, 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 nja. Mamma Inga, segertåg i kungliga huvudstaden är över. Men det var ju två tummar upp alltså. Det var två tummar upp. Vi hann med så mycket, det var Miss Li, det var Aitania. Massor. Så många gånger för en superhiss till mamma Inga. Ja, det är hon värd. Kom snart bravo. Igen. Jag fick inte träffa Inga inte dock. Inte heller. Hon var mycket besviken över det. Hon var mest intresserad av Ola faktiskt. Ja, okej. Alltså, om du också tyckte att det här var dödsroligt som jag gjorde, så tryck på prenumerera-knappen. Det finns hur mycket klipp som helst. Och fortsätt att följa oss.